Plus för säker. Och mycket negativ. Det är mycket nidra. Långt på. Ah! Hilfe nu! Bad deal. Jag dealar nu. Alltså de är på basajt, de plantar just basajt sen. Matti kommer med och allt förbi. Nu ska jag spekta här. Vad finns det här nu Max med här? Matti! Alltså, det var ju hemma. Alltså,